Jag ska leda ett samtal om konsten i vår vardag, var rubriken. Och utgångspunkten är konst i offentlig miljö, skulle man också kunna säga, som förstås är konst i vår vardag. Jag har fått uppdraget för att, tror jag i alla fall, jag är inte bara verksamhetschef på kultur- och föreningsstöd på kultur- och fritidsförvaltningen i Karlstad, utan jag är också ordförande i Karlstad kommuns råd för konstnärlig gestaltning. När vi från början bestämde av den här panelen, då var ju fokus faktiskt på Kil och det spännande projektet som vi ska prata om här. Sen under hösten har det dykt upp ett annat spännande projekt här i Karlstad som handlar om konst på cykelbanor. Vi kommer att beröra det lite grann också. Jag vet inte om det här rummet är fullt av folk som tycker att det är självklart med konst i offentlig miljö och att den ska bekostas av skattemedel. Jag vet inte om det är självklart vilken typ av konst man ska ha eller vilka friheter man kan ta sig. Det kan väl få ge sig, så ni får gärna lägga er i det samtal som vi ska ha här ifall ni har inspel ni vill göra. Men jag tänkte börja med att presentera vår panel. Vi har konstnären Johanna Strand som har ett uppdrag på Sandrydsskolan i Kil efter en hård uttagning. Vi har två elevrepresentanter, Linn och Henny, som också har deltagit i arbetet med att välja konstnär och samtala om lite av varje när det gäller konst. Anna Åberg, kulturstrateg från Kil, som har lett det här arbetet. Och så Mikael Lund, min kollega i rådet för offentlig gestaltning. Mikael är landskapsingenjör och sekreterare i vårt råd. Som landskapsingenjör så har man teknik- och fastighetsförvaltning som är sin bas. Det tycker jag också är intressant perspektiv att ha i det här, för det är ofta teknik- och fastighets kanske som är utförare eller i alla fall blir så att säga drabbad av konsten som vi vill ha. Hur då tycker du, Mikael? Blir ni drabbade? Nej. Kan man inte säga. Nej, Mikael är så positiv till konsten. Ja, men han är ju det, och det är ju det som är det fina i kråksången. Det är därför jag är här idag. Ja. Hur skulle det annars ut? Ja, det hade varit intressant att ha någon riktig stöngubbe från teknik och fastighet som gillar konst. Men i programmet som ni har antingen läst på webben eller lyckats komma åt ett återvärt trycksaksprogram, så står det att i Kils kommun så hade man ett projekt där man valde att genom intresseanmälan ta fram en konstnär för att jobba med Sandrydsskolan. Eller egentligen två konstnärer sökte man. Det kom in 98 intresseanmälningar till detta, och det tyckte ni väl var ganska mycket, vad säger Anna? Ja, det var väldigt mycket. Vi hade aldrig gjort något sånt här tidigare, så vi visste inte heller vad vi kunde förvänta oss. Men när det hade kommit fem så var jag jätteglad, för då visste jag att då blir det ju av. Mm. Och sen så kom det 93 till, och det var jättekul. Mm. Ja, jag tänkte att så vi ska prata lite grann om Kil, så börjar vi med att introducera det projektet lite grann, och då finns det en film som Lina Nyåker har producerat, stämmer det? Ja, precis. Som vi kan kolla på. Mm. Jag och min kompis Linn, vi har varit med och jobbat med konsten i skolan. Vi är representanter för alla elever. Och vi har valt ut konstnärer med de andra i gruppen. Och vi har ganska stor makt, vad jag känner själv. Vi har fått så mycket av det vi har velat. Första tanken vi fick var ett träd, ett kunskapsträd. Och Johanna Strand, hon nappar på den idén. Det ska bli ett stort träd på 5,6 meter ungefär. Trädet kommer att tillverkas av plåt. Ett stiliserat plåtträd som erbjuder sittplatser och olika rumsligheter där man kan pausa och mötas på. Jag har intresserat mig väldigt mycket för hur man kan likna minnets funktioner vid kopieringsprocesser. Så att precis som vi ibland, vi kan liksom inte lita på att vi minns hur någonting var från första början, för att vi hela tiden plockar fram minnet och det förändras varje gång vi gör det.
Det har jag experimenterat lite med de här objekten. Nummer två här var en kopia på nummer ett och nummer tre en kopia på nummer två, ända bort till nummer 100 som då helt har förändrats och förfallit. Jag visar dels de här tre grafiska verken och även en animation på forumskärmen. Det är lite speciellt. Det är ju kul att det är så en ung publik och att det är ett nybygge som är jättefint. Ja, det känns extra kul med den här skärmen som är tänkt att ska byta konstnärer kontinuerligt. Och jag tror att det är ganska unikt faktiskt att ha det på en skola. Så, här. Så det känns kul att vara premiärvisare där. Jag inser att mina minnen av skolan är mycket sämre än den här skolan. Så att det är kul att komma hit och se hur det kan se ut i framtiden. Jag tycker att det är jättespännande. Jag är jätteglad att jag får ha med ett verk här. Riktigt pampig. Jättefint är det. Alltså, man ska vilja vara där. Man ska känna sig trygg. Konsten hjälper mycket med det tycker jag. Ja, det fick vi veta om lite av varje om konsten som överhuvudtaget satsas på när det gäller Sandhällsskolan verkar det som. Och det är ju väldigt roligt. Jag måste säga att jag är jättenervös för den här som jag beter mig underligt så roligt på att jag har ingenting att klämma fast den i. Man ska ha byxor med fickor på, inte något annat. Jag är rädd att jag ska ta steg för långt och så ramlar den i golvet. Men vi försöker, jag håller mig i bordet. Jag tänkte, Anna, kan du ge oss en liten kort bakgrund till hur ni egentligen bestämde hur ni skulle jobba den här gången? Jag kan försöka. Nu var det ett tag sedan som vi pratade om förut, men man får försöka minnas så gott man kan. Vi har ju inte tidigare gjort en sån här stor process förut, så det här var ju ett nytt sätt att arbeta och jag visste inte hur vi skulle göra det. Så jag tittade på massor med olika tillvägagångssätt och jag kopplade tidigt in Johan Hjellman som sitter där som fortfarande är då en representant i vår samrådsgrupp för konstnärlig gestaltning som jag försökte att sätta ihop där i ganska tidigt skede innan vi bestämde oss hur vi skulle gå tillväga. Och i den här gruppen så ingår Johan som konstnärligt sakkunnig. Han är representant för Värmlands konstnärsförbund och också för KC Mitt. Så är rätt. Ja. Sen hade vi också, eller har också en, alltså gruppen finns ju fortfarande och jobbar med det här. Vi har också Birgit Bergman Blank som har varit tidigare verksamhetsledare för konstfrämjandet. Och sen har vi mig själv och Henny och Linn som är elevrepresentanter för skolan och också gått till bildklass. Som för övrigt ska läggas ner nu, eller har lagts ner. Och sen hade vi, eller har vi förvaltningschefen för barn och utbildning och så har vi gatudriftschef och så har vi fastighetschefen och så har vi en bildlärare och så har vi en rektor. En stor grupp. Ja, en stor grupp. Jag förstår att ni tänkte på variation i de ni valde in, men hade ni någon annan tanke så att ni skulle få in olika kompetenser? Ja, så försökte vi nog att tänka. Definitivt. Det var viktigt att ha, vi hade gatudriftschefen med, han har jag samarbetat mycket med tidigare i arrangemang och andra saker som jag har gjort, så att han stod för det tekniska kunnandet väldigt, så jag tycker att vi kompletterade varandra väldigt bra. Men processen började väl med att jag och Johan jobbade mycket först med hur vi skulle, på vilket sätt vi skulle gå tillväga helt enkelt. Så vi var på mycket studiebesök och vi pratade mycket med Statens konstråd och vi var också på en utbildningsdag i Göteborg och försökte sätta oss in i och se hur vi skulle gå tillväga. Mm. Och det ni valde till slut det var att jobba med intresseanmälan. Mm. Varför valde ni just den formen? Ja, det är intressant att fråga varför. Jag har försökt tänka mycket på just varför. Men för oss, utifrån de resurser som en liten kommun som vi faktiskt är, så tyckte jag att jag och Johan, vi kände att det här tror vi passar oss. Och nu har inte vi provat det andra, så jag har inget att jämföra med utifrån egen erfarenhet, men som vi har gjort så har det känts att det har passat oss väldigt bra. Ja, det andra, det finns ju flera olika sätt man kan göra och jag vet inte hur väl insatta ni är i komplikationerna för en kommun att köpa bland annat konst och allt annat också för den delen med lagen om offentlig upphandling och lite olika former som begränsar möjligheterna att vara fri egentligen. Grunderna för det är ju goda, men det kan vara komplicerat just när man kommer till konst. Intresseanmälan är ju ett sätt att jobba.
I Karlstads kommun arbetar vi med att vårt just råd finns till för att inte behöva göra offentliga upphandlingar utan kunna hitta andra metoder för att hitta rätt konstnär för rätt plats. Men ofta säger man att intresseanmälan, det kan finnas en begränsning i det att det är trots allt ett visst arbete man lägger ner när man gör det. Så att hur vet man att man får, att det blir lockande för konstnärer att anmäla sig? Hur uppfattar du att intresset var? Jag menar, ni fick ju många anmälningar också, men var det kvalificerade anmälningar ni fick? Ja, det var det. Absolut. Jag tror att jag själv kunde sortera bort ett fåtal som inte hade en komplett anmälan och sen någon som inte hade som föll bort utav, som inte passade in i den profilen. Men det var, jag tror vi hade, jag kommer inte ihåg, kanske 94 eller någonting som faktiskt var kvalificerade som var med i processen. Om man fortsätter på det temat, hur gör man för att få skapa intresse kring sitt projekt? Johanna, man får fråga dig, vad är det som lockar dig när du hör talas om ett projekt i Kils kommun man ska göra på en skola? Jo, men det är en utmaning och det är ju väldigt spännande att få ta del av en sån stor process och det här bygget också. Men du kommer inte alls härifrån, du har ingen anknytning till Kils? Nej, jag kommer från Småland och bor i Stockholm för tillfället. Men du kände ändå att det var, är det liksom storleken på projektet som gör det intressant eller är det några andra förutsättningar som gör att det låter extra lockande? Ja, egentligen i det här fallet så var det att det var just en skola också. Det var det som lockade. Ja, vi pratade lite grann om det tidigare på lunchen. Vad det var för platser egentligen som lockade dig mest? Och hur tänker du på det? Ja, jag tycker det är spännande med omsorg och vårdmiljöer och sådana platser där man kan få fylla det här rummet med en extra känsla som kan tillföra besökarna och de som rör sig kring platsen. Ja. Visste du någonting om Kil innan? Nej, det var väl egentligen naturen och friken, men inte så mycket mer. Nej. Och sen när du skulle göra intresseanmälan, då har du ingen aning om alls ifall du kommer få en uppdrag eller inte. Nej. Satte du ändå in i någonting eller hur mycket lade du ner innan du gjorde intresseanmälan? Jo, men man måste ju sätta sig in i platsen och googla runt och lite. För det krävs ju en hel del faktiskt att göra en intresseanmälan. Är det en bra, tycker du att det är en bra modell att få möjligheten att göra en sån? Jo, men det är en bra modell, särskilt i mitt fall när man inte har ett stort namn och bra för kunden också att kunna hitta nya konstnärer. Så det tycker jag absolut en bra form. Och man ska vända mig till er som är elevrepresentanter här. Ni representerar en hel skola, hur känns det? Det känns väldigt roligt. Det känns som att man får ta väldigt stort ansvar och hoppas på att alla blir nöjda. Fick ni själva anmäla att ni ville vara med det här året eller blev ni tillfrågade? Ja, vi fick anmäla om vi var intresserade och det var vi och då blev vi med. Ja, och ni har fått sätta er in i mycket om konst på vägen här. Ja. Men hade ni ett konstintresse innan som gjorde att ni ville vara med i detta eller ville ni bara jobba för platsen? Vi båda går ju i bildklass så vi har väl lite intresse för konsten sedan innan. Och tycker ni att ni fick ha något inflytande i gruppen som ju var ganska stor? Ja, jag tycker de har lyssnat mycket på de åsikter man har haft och att det känns som att man blir tagen på allvar och att de är nyfikna på vad man vill. Så att jag tycker att det har man fått. Ja. Jag tror, jo, nu hade jag ju. Jag tänkte på den frågan du frågade förut, vad som fick någon som inte kom från Kil att anmäla intresse. Det slog mig just att i många av de intresseanmälningarna som vi läste igenom så var det många som hade blivit väldigt intresserad av vår övergripande vision, alltså uppdragets karaktär. Rektorns vision var det många som hade väldigt mycket tankar om och som man gärna ville komma dit och arbeta med. Vi har en ny rektor sedan ett år tillbaka. Och han kom in och ville förändra väldigt mycket. Och han blev också samtidigt ansvarig för bygget kopplat till den pedagogiska processen. Och väldigt mycket nya tankar, ny pedagogik som också ska avspegla sig både på innehåll och i det fysiska rummet. Och hans övergripande vision, lite kort, är att sticka in
sticka ut, passa in. Välkommen in, vem du än är, vad du än är. Det är ett citat av Kent för er som kände igen det. Och öppna ytor, lärande i fokus och att se och bli sedd. Ja, det är ju rätt intressant tycker jag, för redan den nya skolan blir ju väldigt speciell bara som byggnad också. Mm. Och det, Mikael, har ju du och jag pratat lite grann om. För när vi jobbar med Rådet för konstnärlig gestaltning i Karlstad så är det ju alltid nya projekt som ska få konst. Och nya projekt, de tenderar ju att vara ganska snygga från början, utom när man bygger rena idrottslader förstås. Men tycker du att det är, liksom, är det rätt plats att investera i konst, de här nya? Räcker inte arkitekturen till? En högst personlig reflektion kring det är egentligen att många en arkitektur räcker långt som det är, faktiskt. Mm. Jag tänker Alhambra, jag tänker Venedig, jag tänker också Barcelona, där arkitekturen har gått så långt. Alltså den tangerar konsten, rätta mig om jag har fel, men jag har upplevt det som att där går arkitektur och konst nära hand i hand. I sådana lägen så kanske det är tillräckligt. I många andra fall där det är en väldigt fattigare arkitektur så att säga, så tycker jag att man behöver de här extra, alltså den extra dimension som konsten ändå ger. Ja. Men här gäller ju skillnaden mellan konst och arkitektur. Jag var tvungen att slå upp det. Jag är ju novis i det här sammanhanget, så jag slog upp det här och kom fram till att just arkitektur var översatt i en i alla fall som byggnadskonst. Och konst definieras väldigt mycket som målad konst, grafik, skulptur och så vidare. Det här så att säga går ihop ganska ofta. Det är svårt att göra åtskillnad. Vad är konst och arkitektur? Ja. Väl utvecklad arkitektur klarar sig nog på egna ben. Många gånger behöver man göra ytterligare saker, och det gör konsten väldigt fina avtryck. Vad som nu är konst och arkitektur, det tycker jag är en av dagens mest intressanta frågor. Kan vi inte ha en jättedebatt om det? Ja, jag tycker att det också är en väldigt intressant tanke, för när man ser de här nya fantastiska ritningarna på vissa platser så känns det som att är det här vi ska liksom satsa våra medel, att göra det här ännu vackrare när det finns platser som kanske inte är så väldigt vackra. Men Johanna, vad tänker du? Du har kommit in i en nyritad skola och blivit lite inkopplad i processen, om jag har förstått det rätt, att ditt inflytande över platsen skulle ändå spela lite roll. Hur känner du att du tillför någonting utöver den här speciella skolan? Jo, men jag har ju blivit inspirerad av Mondo, arkitekter som har gjort den här skolan. Så att jag vill ju på något sätt göra ett skulpturalt verk som samspelar med den arkitekturen. Ja, och ni som elever, känner ni, får ju ändå en ny skola. Jag tycker det är jättekul att få in konst i skolan. Mm. Och den blir lite mer speciell då, tycker jag. Och inte bara en byggnad, utan alltså något annat att kolla på. Alltså, det blir ju mer hemtrevligt liksom. Det blir inte så kallt i skolan, utan det blir mer stämning. Mm. Vi pratar ju om att en plats, att det är viktigt att man trivs och är stolt över den plats som man bor på. En plats attraktivitet pratar vi ofta om, att det är viktigt att en plats har en inneboende attraktivitet. Och tror ni att konsten kan göra just Sandrudskolan till en plats som man känner sig, inte bara att man ska dit varje morgon, utan man känner sig stolt över att få vara där också? Ja, det tror jag faktiskt. Jag tror att det blir roligare att komma till skolan när den är fräsch. Och sen så, ja, det blir väl, jag vet inte. Nej. Men den, ni har sett, vi såg ju skissen här som Johanna har gjort. Kände ni att ja, men det här tillför faktiskt någonting till våran skola? Ja, jag tycker det är så himla fint och skissen ser så bra ut, så jag tror att det kommer bli speciellt att ha den där i entrén. Ja. Och att det kommer något man kan se utifrån också, så att andra kan ta del av det lite också. Mm. Johanna, du fick uppdraget att ta fram någonting särskilt för platsen och i samråd med de som är där och bygger. Hur tycker du det har varit att samarbeta med de här som bygger, alltså bygggänget? Jo, men det har varit ett jättefint samarbete, måste jag säga.
Anna har ju introducerat mig för alla inkopplade. Så att det är ganska nära samarbete. Det känns som man har kunnat ringa och fråga saker kring elen eller ja, markarbete. Och väldigt smidigt och enkelt. Har du kunnat förändra någonting i vad de hade tänkt från början som för att anpassa till konsten? Hur tänker du? Nej, alltså, jag har det väldigt starkt i huvudet. Vårt eget projekt här i Karlstad, Allmäntorget, finns det en plats som heter. Kanske en del karlstadbor känner till. Där har vi en arkitekt som har ritat en plats och en konstnär som ska komma och arbeta med den. Och sen är ju frågan då, vad är befintligt? Vad måste få finnas kvar och vad kan konstnären förändra i det som är ursprungligt ritat? Så jag tänker, när du kommer in där och skolan, en arkitekt har en idé om hur det ska vara. Om du vill flytta på någonting eller ändra någonting, har du kunnat göra det eller har du velat göra det? Nej, egentligen inte, utan jag har försökt att jobba med, det är en väldigt stor volym i den här entréhallen, så jag har försökt att jobba med det materialet som finns, så att säga. Direkt, du hade inget sånt behov. Nej. Mm. För det är annars en intressant aspekt också som konstnär att komma in. Och vad får man för ramar? Vad kan man ändra på? Mm. Men Hanna, vi har lite bilder också som du skulle vilja visa. Om jag klickar så kan väl du prata så får du säga till när jag ska trycka igen helt enkelt. Ja, vi kanske kan prata för då kan du berätta lite grann hur du har tänkt då, på hela under vägens gång. Ja, precis. Ja, det här är väl egentligen från första besöket i maj när det var urvalsprocess. När du var där och hälsade på första gången, innan du visste att du hade uppdraget. Ja, just det. Precis. Så att man fick känna in platsen, för det är ju en helt annan sak att få den här virtuella 3D-trippen som man hade fått tidigare. Så att... Tittade ni på något annat i Kilo eller var ni på skolan och tittade? Ja, Anna gav mig en väldigt fin rundtur. Jag blev väldigt förtjust i Freja till exempel. Ja, vi vita här tar vi. Här har vi våra representanter. Precis, ni känner igen dem. Du fick träffa dem redan också. Ja, men det var jättekul att träffas. Vi hade bara pratat på telefon tidigare. Mm. Precis, så här var ju då en av utgångspunkterna som jag tyckte var väldigt viktig. Att de hade en idé om ett träd där ni ville på något sätt kunna umgås på... Ta en paus. Och det fick du veta redan innan du började tänka överhuvudtaget, eller? Precis. Det var medskick till dig. Mm. Vi ska fördjupa oss lite grann i det här med brukarinflytande sen, men vi kan återkomma till det. Just det här är då från Mondo Arkitekter, en av deras visualiseringar. Så det är utifrån, som man ser, det här glaspartiet. Så det är ju viktigt som du sa också, att man skapar ett konstverk som fungerar på avstånd, men också kan ge någonting extra när man kommer innanför entrén. Mm. Just det, så efter det här besöket så gjorde jag en liten lista på innehållet. Jag vet inte om vi ska gå igenom hela listan. Nej, vi kan se. Men precis, det var ju väldigt stor volym som ni såg som man skulle arbeta med på något sätt. Och jobba med tillgängligheten har jag ju tänkt på väldigt mycket, så att alla är välkomna. Är det här sånt som du snappade upp eller sånt som du fick medskickat? Nej, det här har jag formulerat i efterhand. Då. Mm. Ja, men att det ska harmonera. Oj, förlåt, redan. Men här har du varit ute och hämtat inspiration. Ja, men precis. Jag ville fördjupa mig i det här med trädet. För trädet har ju varit en viktig del för... Det har varit betydelsefullt för människan på olika sätt. Man har fått trygghet och stöd i trädet. Och de flesta har väl något slags minne också kring träd. Det kan ju vara att man har ristat in något hemligt meddelande eller planterat det för att hedra någon. Och så att... Tänkte ni också på det när ni ville ha ett träd? Att det var, eller var det kunskapens träd ni hade som fokus? Ja, det var det väl. Men... Det här blev ju bara ännu bättre när det kom mer saker vidare. Precis. Nej, men då när jag var ute och tittade på träd och plockade varenda löv jag hittade så blev det ändå tydligare för mig när jag la upp de här löven att man kan beskriva alla olika individer så bra med de här löven. Så det här är klass 8A till exempel. Man ser alla olikheter så. Och eftersom eleverna redan har varit delaktiga i det urvalet så vill jag bjuda in
eleverna på skolan till att delta i den här utsmyckningen. Ja, det där var lite... Lövinspiration. Ja, jag har så mycket lövbilder. Precis, och då formulerade jag den här inbjudan då till eleverna. De fick antingen så letade de upp ett löv som de tyckte var fint eller fult eller som beskrev dem själva på något sätt. Så då är det Helen som har jobbat med en 7a, en 8 och en 9a där de har fått tid då till att gå ut och hitta sitt löv och skriva en liten kommentar om varför. Och jag ville också att de skulle fota lövet och dels göra som ett porträtt också. Så jag har fått jättefina bilder där ni har tagit bilder på er själva och det här valda lövet. Så det här brukarmedverkan, det är ju dels att man ska få känna den här delaktigheten. Man kanske också kan komma till den här ansvarskänslan också. Att man kanske vill ta hand om, bevara konstverket och vara rädd om sin skola och miljön. Och sen är det ju roligt kanske i framtiden att kunna gå dit med sina egna barn och visa. Men här har jag varit. Här är fragment från mitt löv som jag plockade för 20 år sedan eller något. Vi får se. Ja, och här är en modell då. Och det blir ju ett träd i tre delar. Ni ser att det är en liten förskjutning också. Så det ska bli som en slags vridning som ska bjuda in förhoppningsvis. Och det är ju ett kunskapsträd som kronan ska stå för och symbolisera för skolan och verksamheten. Och om ni ser på golvet så är det skuggan av trädet för att jobba med volymen också ut på golvet och bjuda in. Där kommer jag då jobba med någon slags mönsterbild av de här löven. Där kommer elevernas löv igen. Ja, precis. Igen. Just det. Jag har utvecklat den här idén lite nu så att löven kommer att ligga på plåten på golvet. För jag vill jobba med taktila ytor också så att man kan känna dem. För det har jag glömt att säga, det är en skofri skola så att man kan uppleva de här löven antingen med tårna eller så kan man ju också slå sig ner på den här ytan. Och det här är från delinvigningen den 22 augusti. Och då var inte din skulptur inte klar ännu? Nej, precis. Utan då ställde vi ut den här lilla modellen. Alltså alla eleverna har sett den nu? Ja, precis. Ja. Vad tyckte era kompisar om modellen? Hade ni valt en bra konstnär? Många av kompisarna tyckte att det var ett bra val. De tyckte väl att det verkar som en bra idé som vi har byggt upp tillsammans och Johanna har jobbat på. De tyckte det var roligt att det var så stort också. Att det inte bara var något litet utan det var något stort som man kunde använda också. Det är ingen som har sagt att det här var fult. Nej. Vilka bra. Det kommer väl sen. Medborgarna i Karlstad lite grann och lära sig. De kanske inte har fått lika mycket inflytande heller, det kan ju vara det. Men om man pratar om brukarinflytande så föreställer jag mig att det måste ändå finnas en gräns för dig som konstnär att känna att du är fri att göra din tolkning ändå. Men du lyssnar jättemycket här och ber dem komma med inspel. Med löv och... Ja, absolut. Vi hade ju en första skisspresentation med det i juni. Tror jag. Och vi pratade också om det, Anna, lite grann, att när man ger en konstnär ett sånt här uppdrag och det är lite, tycker jag då kan vara nervös tid fram till att verket finns, att man vet ju faktiskt inte vad det kommer att bli. Men du har inte varit så nervös, för du har också känt att det har varit tryggt. Beror det på att ni har haft den här starka dialogen? Alltså jag tror det beror på olika saker. Dels så tror jag att det beror på att de som vi
i processen när urvalet krympte. Och alltså, jag skulle vilja säga att de allra flesta av dem som hade skickat in anmälningar var kvalificerade på olika sätt. Och jag känner att man får väl också sätta sin tilltro till våra utbildningar och konstfack och olika skolor att de producerar professionella konstnärer. Så den känslan måste man ändå utgå ifrån. Och sen så valde vi ju ett sätt där vi inte fick se skissen. Vi visste ju inte vad Johanna skulle göra för någonting. Nej, hon hade ju bara anmält intresse. Ja, precis. Så då handlade det liksom... Mötet med Johanna betydde ju väldigt mycket för oss allihopa. Hon fick beskriva sig själv och vad hon hade gjort tidigare, hur hon tänkte. Och i det så kände vi oss väldigt trygga i att hon hade tolkat våra tankar. Och det var absolut, jag tänker på det, vi kanske ska säga det. Det var inte så att vi beställde ett träd av Johanna. Nej. Så var det verkligen inte. Däremot så kom det fram i samtal när vi hade våra intervjuer att så blir det väl säkert för alla. Det här med konst är väldigt subtilt. Alltså man känner, man gärna sätter upp någon, man visualiserar för att få någonting att hänga upp tanken på. Och just i det här fallet så hade ni två visualiserat, ni hade ett träd framför er. Men ni var också väldigt medvetna om att det inte var ett träd ni beställde, utan det var just bara att när ni tänkte er så tänkte ni det. Kan inte ni berätta lite grann om det, hur ni tänkte kring det? Nej, men alltså, vi hade ju en idé, jag och Henny, sen innan en liten så här vision om vad vi skulle vilja ha. Och det var lite det vi hade fått in som önskemål av eleverna också. Och då så framförde ju vi det. Men sen så är det ju hon som får tolka det hur hon vill. Vi hade liksom inte förväntat oss att det skulle bli så som vi hade tänkt heller, eller om man ska säga. Utan ni hade inte en klar bild om vad ni tänkte er att ni hade beställt, utan... Nej, utan vi visste ju att det skulle bli annorlunda och vi visste ju att det skulle bli på hennes sätt. Mm. Och sen så var det ju jättekul att vi tyckte om det så mycket som gjorde. Mm. Känner du dig så trygg, Mikael, när vi väljer ut en konstnär? Alla gånger. Nej, men det är inte så det. Alltså, jag måste tala för egen del igen. Ger man sig in i konst och lite grann gillar överraskningarna, så måste man också förhålla sig till det på ett rätt sätt. Jag tror inte man kan bromsa sig ur en uppförsbacke på något vis, som någon känd person sa någon gång. Var det Sally, tror jag. Nej, men jag tror det är viktigt att man är beredd på överraskningar i alla fall och kan leva med det. Man behöver inte vara fullständigt trygg heller. Ja, du känner dig bekväm med detta, för att som representant för rådet så blir du ändå tvungen att stå för det verket som till slut kommer på plats, även om du själv inte gillar det. Ja. Du kan försvara det. Alltså, så är det ju. Absolut. Vi har ju ett färskt exempel alldeles nyss som vi kommer att prata om lite senare. Ja. Ja. Det måste ju försvaras naturligtvis. Sen så tror jag också det att det kan vara viktigt också att ha en sån här process. Alltså, det ena utesluter inte det andra. Man kan ha en process också där man har ganska stark medskapande process egentligen med brukarna. Eller också går man totalt på överraskningen lite grann, som vi gjorde nu med bildkonst på cykelväg. Det är totalt med överraskning. Det hände en hel del kring det också med utställningar och annat. Men det blev en överraskning. Det blev det för många. Och då var det lite storm. Ja. Ja. Vi ska se här om det fanns. Om du hade några fler bilder, Johanna, från Kiel innan vi... Det där invigningen. Ja. Det är nog... Just det. Och jag har gjort en blogg där man också kan följa de här momenten och processen kring konstverken. Ja, och då ska vi se här. Jag tänkte att vi skulle ändå säga någonting om konsten på cykelbanan och lite grann om hur Karlstads kommun jobbar med konsten och varför vi har vårt råd. Och det handlar ju om LOU, som jag nämnde lite grann, att antingen så upphandlar man konst precis som man köper allt annat, eller så skapar man en process som gör att man faktiskt kan slippa upphandlingsförfarandet.
Det är inte lika enkelt att bestämma att vem som helst kan utföra det här. För dels måste vi ju då ha en idé om precis hur det ska se ut och sen fråga vem som kan göra det billigast. Och det är inte riktigt den process som man vill ha kring konst. Rådet för konstnärlig gestaltning i Karlstad består av 4 externa experter, som, alltså konsulter som vi anlitar. 3 med konstkompetens och 1 med stadsbyggnadskompetens. Sen så är det också Mikael och jag och Andreas Eliasson från stadsbyggnadsförvaltningen som sitter med som representanter för kommunen. När vi föreslår enligt den modellen som vi helst vill använda, då arbetar de externa experterna fram ett antal förslag på konstnärer. Så de får i uppdrag att skanna ett större antal konstnärer som skulle kunna vara lämpliga för en förutbestämd plats. Sen listar de några av dem som de vill ha med på en lista för oss att diskutera i rådet. Och sen diskuterar rådet vem som passar bäst för den här platsen. Vem som vi bedömer har kompetens att göra någonting bra på den här platsen under de förutsättningarna som råder. Kriterierna som vi har för urval handlar bland annat om platsens identitet och konstnärlig originalitet, men också sånt praktiskt som driftmöjligheter och funktion helt enkelt. När vi skulle våra företrädare i rådet innan oss, beslutade att cykelbanan på vägen mellan centrum och Skåre skulle få en konstnärlig gestaltning. När vi sen grep oss an det så diskuterade rådet fram att det vore väldigt intressant att prova någonting som inte har provats förut. Att prova att använda den här markeringsmassan som konst. Och vi valde den här gången tävlingsförfarande som ju på någonstans liknar det här med att ha en intresseanmälan. Förutom det att vi faktiskt kräver att man arbetar lite grann med idén utan att veta om man får uppdraget och utan då alltså att veta om man får något betalt. Vi fick in ett 50-tal förslag, vill jag minnas, eller var det många fler? 50, någonstans där runt. Och rådet diskuterade sen fram då 5 vinnare som installerades. Jag vet inte om alla har sett det, så för säkerhets skull så går jag ut och fotar lite grann häromdagen. Allt är inte utlagt ännu. 3 verk är helt på plats. 1 verk var delvis på plats när jag var ute och det 5:e och sista det har inte påbörjats ännu. Eller kanske har det gjort det nu, det vet jag inte. Men det här är alltså det verket som lades ut först. Krumbukter heter det. Det ser ut precis som en sån här mittlinje, alltså i storleken. Och det kanske var just det som var så himla irriterande, att det såg ut som en mittlinje men inte alls var det. Det slingrar sig en ganska lång sträcka. Det gör såna här små stopp här och var. Ganska fint tycker jag bland höstlöven faktiskt. Redan när vi anlade det så kunde vi ana på de som kom ut spontant och pratade med oss att detta var inte riktigt vad de hade tänkt sig. Eller hur, Mikael? Stämmer gott. Mötte du någon brukare där ute? En och annan brukare mötte jag också som gav indikationer på att man kanske inte tog till sig det här på bästa sätt. Ja. Men man måste ju få tycka. Om konst ska man tycka. Men jag vill ändå påstå att de gånger när jag var ute så var det nog ungefär 50-50. Får man glatt cykla förbi och sa att det var ju roligt. Och andra som sa att ja, den som har gjort det här kan inte ha varit riktigt nykter. Det var en vanlig kommentar. Ja. Och det var ju faktiskt lite intressant. För den här, samtidigt som den här biten lades ut och det började blåsa lite lätt här i Karlstad så... Så hade någon fotat och lagt upp en sån här en internationell webbsida, eller ja, alla webbsidor är internationella, men en sån här bildsida som väldigt många ungdomar besöker. Reddit.com tror jag och Imgur.com tror jag de heter. Och där fick den typ 11 000 delningar inom ett par dagar. Den här bilden blev extremt snabbt spridd och hamnade på första sidan. Det är tydligen väldigt speciellt att bli uppröstad. Man är uppklickad till första sidan på de här forumen. Och det tyckte jag var rätt roligt. För samtidigt som de ursäkta alla medelålders män, de medelålders männen klagade, så var det många unga som tyckte det var väldigt roligt. Och man skrev, man gissade, var är det här någonstans? Är det London? Nej, men titta, de kör ju på högersidan. Det kan det inte vara. Det är min stad, det är min hemstad Karlstad, skriver någon och är liksom stolt och glad. En människa har också skrivit att det här var jätteroligt, men jag cyklar ju inte så ofta, kan ni inte göra det på motorvägen också? Det har vi inte gjort än. Vi har alltså rätten att utföra de här verken på fler platser vid andra tillfällen om vi vill. Ja, det har jag rätt förtjust i det här verket uppenbarligen. Men här har vi ett annat, det här heter Skuggspel. Det är delvis utlagt ännu och det ligger
på en bit som inte går längs gatan faktiskt, på en liten parkavsnitt på den här cykelbanan. Det är ett heltäckande verk så här, alltså det finns inte någon asfalt som sticker upp emellan, utan det täcker precis hela cykelbanan. Och det innebär att då slipper man ifrån den lilla vibrationen som man då eventuellt får på andra ställen. Så det här kanske har lättare att slinka igenom som oprovocerande. Men går bra att cykla på. Så där ser det ut. Sen har vi ett som väckte ganska ont blod. Timmerkärlek heter den, och det här är ju egentligen det som är väldigt traditionellt. Det ska återspegla timmerflottningen som var på älven tidigare. Och det brötar sig där cykelbanan svänger, och sen så ligger det på lite rakare led på andra ställen. Där. Så där ser det ut ibland. Så såg det ut med timret, vill jag minnas. Och så där ser de ut på nära håll. Det ser ni att de sticker faktiskt upp lite grann, så de som påstår att det känns när man cyklar på dem, de har alldeles rätt. Men jag har också cyklat där, och jag har tagit tid på de värsta ställena, och det tar 15 sekunder att cykla över, så att jag tycker inte att det är så farligt. Det här är värmande, vindlande väg, och det är en översättning av stickmönster som ju faktiskt är internationella. De finns jorden runt, de här typen av mönster. De finns i Norge, de finns i Mellanöstern och de finns på andra platser. Det har blivit, den som har läst stickskrivningar tror jag känner igen den här typen av skisser. Det ser lite olika ut. Går också att cykla på. Han, den här mannen cyklade fram och tillbaka faktiskt väldigt många gånger när jag gick där och fotade. Det går tydligen jättebra att cykla. Man la ut alltså som sådana här små bitar, utskurna bitar i sån här markeringsmassa, och sen bränner man på det för att få dem smälta ner i asfalten. Och de här firman som har lagt ut det åt oss tycker att det är jätteroligt att få prova, och de så killarna i det här fallet som går där är också rätt coola med detta, med att de har fått ta en del skäll. Konstnären som la ut Timmerkärlek fick ju möta en hel del otrevliga karlstadbor faktiskt. Var inte så särskilt stolt över att vara karlstadbo då, när människor stannar bilen och backar tillbaka för att skälla på henne för att hon gör så fult. Men här kan man ju säga, här hade vi ju inte någon sån brukarprocess egentligen, för det finns ju inte riktigt, det finns väldigt många brukare längs vägen, och inte lika lätt att identifiera en grupp och prata med, och det kanske är det som var misstaget, eller vad tror du Mikael, de blev för överraskade? Jag tror att det är helt riktigt. Överraskningsmomentet var absolut en faktor i det här, är min bedömning. Normalt sett när vi gör projekt överhuvudtaget så brukar vi skapa en sorts god atmosfär om inte annat kring projektet innan vi väl sätter igång. Alltså man känner för det här, det blir en stämning kring det, och sen så får man se hur det växer fram. Åtminstone om det är någonting som kan väcka känslor brukar vi arbeta så. Sen tror jag att det gjorde inte saken bättre att det börjar bli lågkonjunktur, vi börjar spara på saker och ting i ena änden, och sen så anlägger vi det här å andra sidan. Plus att trafik är något allvarligt normalt sett, och det här är ganska lekfullt. Jag tror att den där så att säga, krocken där mellan det lekfulla och den allvarliga trafiken kan ha varit en faktor också. Det är min lilla analys av det hela. Ja, den har ju varit ganska tydlig att människor är väldigt missnöjda i största allmänhet med hur folk beter sig på cykelbanan, och hade önskat en rak linje som kunde styra upp lite grann. Men man gör inte raka linjer på den här typen av cykelbanan. Den är för smal helt enkelt, så det skulle inte hjälpa. Men just den upprördheten var ju ganska tydlig, att varför gör man inte något annat istället? Hela konstverket kommer att bli 6 kilometer långt, eller en 6 kilometer lång utställning kan man väl säga. Och det kostar 1 miljon kronor, och jag vet inte om man ska bedöma det som särskilt dyrt. Men det är klart att det är mycket pengar för många människor. Och är det då hål i gatan på ett annat ställe, så kan man ju tycka att det är helt fel investerat. Och dessutom hade många eftersökt just en rak linje, och nu fick de en krokig linje, och dessutom till 1 miljon kronor. Och det är klart att sånt kan ju verkligen, jag menar, det kan göra en olycklig om man har tänkt sig det, en rak linje helt enkelt. Jag tror det är också en faktor naturligtvis. Det är det. Sen får man inte glömma att av den här miljonen så är det ju kanske knappast hälften som är anläggningskostnader egentligen, utan mycket är ju processen innan som kostar, tävlingsförfarande och prispengar och alltihopa. Det får man inte glömma bort. Jag vet, och jag blev lite olyckligt citerad, för det lät ungefär som jag tyckte att de där eländiga konstnärerna skulle få betalt också. Det var därför det blev så dyrt. Men jag menar faktiskt att det var naturligtvis så att konstnärer ska ha betalt, och vettigt betalt. Det tyckte jag var lite olyckligt. Men det blev ju plötsligt 1 miljon som blev väldigt intensivt debatterat också. Och ska vi använda 1 miljon av skattemedlen till konst? Vad tycker du, Anna? Rent generellt? Mm.
Ja, jag är väldigt stolt över att Kils kommun avsatte 1% från skolans bygge, det vill säga 1,5 miljoner till konstnärliga inköp till skolan. Och det gör mig väldigt stolt. Och jag tänker just apropå det här med brukarmedverkan, så där Johanna ska placera sitt träd nu förhoppningsvis under sportlovet. Så det är ju en entréhall, så när du kommer in så är det ett väldigt stort rum och det är alldeles tomt nu. Och jag upplever att när jag är i skolan och hälsar på lite då, så folk går och längtar efter det där trädet. Och det känns jättehärligt. Ja, då har ni lyckats med att förankra det innan och då slipper ni kanske... Tror jag. Vi får ju se när det kommer upp, men det är min känsla i alla fall. Mm. Men om man nu ska använda kommuninvånarnas pengar till det, vem är det som ska bestämma vad vi ska få ut för konst på plats? Vem vill svara på den? Vem ska bestämma? Ska vi rösta hela befolkningen? Nej, först och främst är det väl politikerna som ska bestämma om och hur, tänker jag, i alla fall om. Och sen får man förlita sig på att man har i en organisation, att man har tjänstemän som jobbar med det och sköter det på bästa sätt. Och att, ja. Men om man nu bestämmer sig för att spendera 1% av teknik- och fastighetsbygg- och exploateringsbudget på detta, och så får man någonting som man dessutom inte vill ha, är det verkligen någonting som vi ska hålla på med då, Mikael? Hur många ska vilja ha det för att det ska vara värt det? Räcker det att du och jag gillar det? Åh, så en svår fråga. Alltså, jag kan ju hålla med också om att jag är stolt över att vi avsätter 1% till att arbeta med konst utav våra investeringsprojekt. Sen är jag också den uppfattningen att det är politiken som bestämmer om det ska göras. Sen tycker jag att man ändå, nu glider jag runt frågan här medan jag tänker, märker ni det? Nej, men oftast är det ju så, tycker jag ändå, att det känns som, är man en offensiv stad som vill utveckla staden och göra det på bred front och skapa platsers mervärde, ja, då är det här en jätteviktig fråga. Hur många som ska tycka att det är bra? Ja, helst alltså så tycker väl jag att konsten som helhet ska så många som möjligt tycka om, och då bygger det på mångfald. Jag tror aldrig man kan hitta ett konstverk som täcker allas behov av att tycka om. Det tror jag inte man gör, utan man måste jobba brett och jobba med mångfalden i konsten för att hitta vägen till så många hjärtan som möjligt. Var inte det bra uttryckt? Jättebra, ja, som vanligt, Mikael. Men kan man tänka sig att den här konsten i offentlig miljö, ska man tänka utsmyckning eller ska man tänka att det är en samhällskommentar? Det där måste väl gå hand i hand, tänker jag. Ja. Det får lov vara även... Ja, att det ska vara en balans däremellan. Så. Mm. Ja, jag smakar alltså, det beror ju på vilken arena och vilket syfte och hur förutsättningarna ser ut. Jag har också smakat på frågan, men då tog det en stor relation till arkitektur. Men då kände jag att det finns... Då får man nog snarare ställa sig frågan, jobbar konstnärerna med arkitektur, eller ska konstnärer jobba med arkitektur och vice versa? För det här är, som jag sa förut, det ska man kunna hålla på och debattera om resten av eftermiddagen på något sätt. Funktionaliteten i arkitekturen och så vidare. Jag känner att många gånger så blir det ju utsmyckning. Och är det inte så, går man ännu längre, ja, då blir det arkitektur. Är ni med? Mm, kanske. Går man in i byggnadskonsten och så att säga, då blir det ju arkitektur. Då jobbar konstnären med arkitektur. Och det är inget fel, bara man inte tappar funktionaliteten. Sen var det budskapet i fråga. Det vågar jag inte svara på, däremot. Det var därför jag gav ett annat svar. Ja, någon annan. Vad tänker du, Johanna? Vad tänker du när du får ett uppdrag för en offentlig miljö? Tänker du att du ska... försköna en plats eller att du ska ge en liksom kommentar till samtiden? Nej, men jag vill ju försköna platsen och ge den ett värde och till de som ska använda den. Så känner jag nog. Så konstnärens uppdrag att visa saker som inte riktigt såg, eller att hjälpa oss att se svåra frågor. Tycker du att den har en annan plats, eller finns det plats för den i den offentliga konsten också? Ja, absolut. Det tror jag.
Hur tänker ni som har fått representera en stor grupp? Väldigt många olika åsikter finns väl bakom er, tänker jag. Har ni någon tanke om att, att det behöver vara snyggt eller fint? Eller har ni en tanke om att vi gärna ska få er att tänka någonting? Jag tror att det måste vara snyggt för att eleverna ska gilla det. Jag tror inte egentligen att de tänker så mycket på, eller att de, jag tror inte de har någon tanke bakom liksom själva konstverket. Jag tror det är vi som har jobbat med det nu som har tanken bakom det, och eleverna mer ser det som att det ska vara snyggt och fint och bra och så. Ja, för Anna nämnde att ni har ju pratat väldigt mycket om konst på vägen hit, och alltså jag menar på vägen fram till ert beslut, och vi pratade om det var en intressant kvalitetsdiskussion på SKL:s kulturkonferens i Stockholm i förra veckan, när man pratade om att vad är kvalitet och vem kan bedöma den egentligen, och kontentan där var väl att det finns alltid ett inslag av smak i kvalitetsbedömningen, men att man ändå kan lägga, om man har, det kan inte bara bygga på smak, det måste också bygga på kunskap och kanske erfarenhet och utbildning och den sortens faktorer som måste få spela in för den som ska få lov att fatta det här avgörande beslutet. Och tänker jag att er grupp som Anna som bestämde det här, den var ju blandad, både människor som har arbetat tidigare med konst men också människor som introduceras kanske eller som hade helt enkelt tekniska funktioner. Mm. Men är inte det en helt fantastisk grupp då, tänker jag? Att man, alltså den blir väldigt dynamisk och att alla spelar roll och att det är viktigt vad alla tycker och tänker. Ja, var det lika viktigt vad alla tyckte och tänkte? Ja, det skulle jag vilja säga att det var. Men arbetet, får Johan hjälpa mig här tror jag, men arbetet fram till att vi egentligen började med urvalsprocessen, så diskuterade vi väldigt mycket. Och Johan till exempel då presenterade ju otroligt mycket bilder. Vi tittade på mycket offentlig konst. Och så vi hade ett väldigt bra samtal. Så jag tror att Henny och Lins resa i, alltså lärande i processen blev väldigt stor, upplevde jag i alla fall. Tycker ni att ni kan mer om konst efter nu än innan? Ja, eller kanske inte riktigt, eller jo, men mer runt omkring. Hur det är att ta fram ett konstverk och konstnärlig frihet och sådana saker. Hur det är att ta ett stort beslut inom en grupp som ska liksom vara på en allmän plats så att alla ska kunna tycka om den. Tänkte ni mycket på hur tänker i våra kompisar nu? Vad kommer de att gilla? Var ni med i det mycket eller tänkte ni mer på det här tycker jag? För vi försökte ju få med, alltså vi försökte ju få in så mycket idéer eller så här tips och så från kompisarna vad de ville ha och så. Om ta med det eller eleverna ville ha genom oss till gruppen sen liksom. Så det var ju klart det var viktigt vad de tyckte, men det var ju självklart viktigt vad man tyckte själv också. Det blir lite utslätat, kanske. Risk. Ja, precis. Nej, men jag tänkte på det, Anna. Om det nu den här stora och spretiga, i alla fall kompetensmässigt sett, gruppen. Om den inte hade varit överens, om någon del av gruppen hade tyckt att nej, vi vill inte ha det här. Om till exempel varit en tydlig skillnad mellan vad elevrepresentanten tyckte och vad konstnärligt sakkunniga tyckte. Hade någon röst vägt tyngre? I början av processen när vi krympte de här 95 eller vad det nu var för någonting till 20, där hade vi en del meningsskiljaktigheter. Och där tror jag att ni hade ganska tydligt en favorit, men den kom faktiskt inte med. Och det var ganska intressant, för nu sa ju ni det till mig
ganska nyligen att hade vi vetat det som vi vet idag så hade vi faktiskt inte valt och ja, man ska säga, vilja föra fram just den konstnären. Vilket var, tycker jag, ganska intressant. Så att där hade ju inte just precis de där inflytande, för det var bara ni två som tyckte det. Just då. Så den personen sållades ju bort. Men sen när vi hade de här 20 och jobbade med, och senare när vi gick vidare till 6, alltså vi hade 3 intressanta per uppdrag som vi ville träffa. Då var vi kom aldrig i en situation där vi var oense, utan vi var väldigt ense allihopa. Så jag kan inte föreställa mig hur det hade gått om vi inte hade varit ense. Men vi var väldigt samstämmiga hela tiden, så det blev ett väldigt tydligt beslut som vi allihopa stod bakom. Det är lite för harmoniskt för att det ska bli spännande, ja, här, eller hur? Men Det är inte så det var. Jag ser också att det har kommit fram en springande mikrofon, så jag tror att det är dags att släppa in frågor. Mm. Om det är någon som har en fråga. Här har vi en fråga. Vänta på mikrofonen. Vi filmar det här, så vi vill gärna ha med ljudet också. Ja. Jag har en fråga på det som du sa, Karin. Jag tror att du sa att det kanske var ett misstag att ni här i Karlstad inte hade haft en brukarprocess. Och jag tänker, är det så med offentlig konst att om alla gillar det så är det mest lyckat, och om ingen gillar det så är det misslyckat? Jag kan tänka att konsten kan ju ha olika roller. Det kan ju utvidga våran världsbild till exempel. Och det är kanske inte alltid skönt att behöva förhålla sig till att ett rakt streck inte är rakt, utan vinglar. Så det är min fråga. Är det så att om folk inte gillar den offentliga konsten, är det då ett misslyckande? Nej, jag tycker absolut inte det. Och vi är väl beredda på att vilken konst vi än väljer så kommer det finnas fler eller färre som inte tycker om det. Och det är inte syftet heller. Men däremot så tycker jag att vi måste ha respekt för att vi faktiskt använder offentliga medel. Och vi behöver inte, den här processen som man ser att gruppen här med elever har fått ta del av, om man får vara med i en process, då är man beredd på mycket mer. Och den typen av chockinstallationer som vi gjorde här nu, alltså det fick en olycklig konsekvens. Och det finns ju undersökningar som visar att även konst som du inte tycker om, det berikar dig. Så det är inte ett problem för mig, men det är väldigt arrogant att säga det till någon, att det var kul att du inte tyckte om det, det var precis det jag ville. Så att det är lite så här dubbelt. Jag tror inte att vårt mål ska vara att tillfredsställa så många som möjligt, för då blir det ingen konst alls. För då kommer du eller någon annan att bli förbannad för att det var så himla utslätat istället. Så att det går inte. Det är inget mål vi har. Och det är också därför de här experterna vi har med oss, de ska ju hjälpa oss att inte bli för försiktiga. De åker ju dessutom härifrån när de har gjort sitt på mötet. Så de behöver inte stå kvar när det börjar blåsa. Ja. Bara en kort följdfråga, och jag var ju mest intresserad av resonemanget. Jag hänger helt med. Men tror du, eller tror ni, att det är viktigare när det kommer till konst? Jag menar, i en kommun så prioriterar man ju hela tiden med medel. Inom skolan till exempel, man gör vissa satsningar och vissa saker gör man och vissa saker gör man inte. Just när det kommer till konst, är det viktigare då att folk har ett större inflytande? För jag tänker att hur man prioriterar i en skola till exempel kanske potentiellt sett påverkar medborgarna i kommunen ännu mer än konsten. Vad tänker ni kring det? Ja, alltså jag skulle ju vilja säga att nej, det är klart att man inte behöver förankra konst på något annat sätt än man förankrar andra saker. Samtidigt så vet vi att det tyvärr är så att konst betraktas inte som lika nödvändigt som en skola eller att få mat i tid på sitt vårdboende eller något sånt där. Utan man ser det som någonting som är onödigt, som liksom har lagts till, och då ifrågasätts det mycket tydligare. Och jag tycker att ska vi jobba för att konsten ska bli självklar, då ska vi få in så mycket konst som möjligt så att folk faktiskt får en upplevelse av att det här är bra. Det är bra att vi satsar på det. Vi har långt, långt kvar tills den acceptansen finns. Och vi tränger oss också på. Det var ju faktiskt någon som jag mötte på cykelbanan som tyckte att jag vill kunna välja om jag ska se på konst. Här tvingar ni mig varenda dag att se på konst. Jag vill inte det. Och då tänker jag att den här liksom processen fram. Och då är det igen så väldigt arrogant att säga att men det är bra för dig även om du inte gillar det. Det är rätt tufft. Så jag tycker att det finns en pedagogisk finess med att jobba med mer med förankringen och förberedelsen.
Jag tror det har varit särskilt viktigt för oss som återigen är en mindre kommun och som inte har en vana av att jobba. Nu ska jag inte säga, vi hade ju tomma rum förra året, så visst blev Kils invånare vana med chockartade möten. Men jag tror ändå när det kom till det här så kändes det jätteviktigt för politikerna framför allt att det var en bred förankring och att vi var med och tyckte och tänkte och valde tillsammans. Sen så valde ju inte vi konstverk. Det är alltså en oerhörd skillnad. Vi valde konstnärskap. Vi valde två konstnärskap. Och de konstnärskapen vi valde hade vi sen fullt förtroende för vad det än skulle bli. Hade Johanna presenterat något annat än ett träd så hade vi fått ställt om, men vi hade accepterat det. För det var någonting som vi hade haft en väldigt bred och bra diskussion om. Nu blev det ett träd då. Så. Mm. Jag skulle kunna lägga in ytterligare ett perspektiv här. Och det är, jag jobbar ju normalt sett med att bygga egentligen och ta fram mellanrummet mellan husen, den offentliga miljön. Och den är verkligen med skapande process inriktad. Den ställs ut, den processas, man går ut med tidningsannonser, man uppmanar till att komma in med synpunkter, man ställer ut som stadsbyggnadsförvaltning gör sina nya planer och så vidare. Jag vill nästan, utan att ha någon vetenskapliga belägg på det här, säga att där processar vi allting mycket mer än just konst. Jag ska strax lämna mikrofonen vidare med en fråga bara till Karin och Mikael. Har ni några tankar kring det här just med pedagogik? För en museiutställning, där kan man ju ha konstnärer och pedagoger på plats och berätta om verken. Det funkar inte riktigt vid cykelbanor, inte annat än vid enstaka tillfällen i alla fall. Men borde man jobba mer med pedagogiken, med konstpedagogiken när det gäller konst i offentlig miljö på det här viset? Vi tänker göra det i efterhand nu. Vi var lite sena i starten just när det gäller cykelbanorna i alla fall. I samband med invigningen kommer vi i alla fall ha ett bjuda in till konstsamtal. Och vi bjuder redan nu in de som eventuellt tar av sig till kommunen och har synpunkter på de här verken. Att de får jättegärna komma den 12 november. Då invigs verken inte ute vid cykelbanan utan inne på vår teaterbiograf, arenan. För att vi just ska kunna fortsätta samtalet. Och då befinner sig projektledaren för Monica Gora, som är en av våra externa experter, på plats för att prata om verken i sig. Och sen så har vi andra personer som pratar om konst i samhället överhuvudtaget. Just för att få till det här samtalet som kanske handlar om att lyfta blicken. Vad ska vi med det till? Ja, jag kan väl lägga till det också. Jag pratade lite tidigare om att skapa den goda atmosfären. Det hade bäring just emot det här pedagogiska. Alltså, så gör vi med många anläggningar när vi bygger. Idag kan det vara minsta lilla lekplats och tala åtminstone om att nu är vi här. Vi ska bygga om och vi morsar på Karlstadborna och talar om lite grann om vad som ska hända. Ju större projekt det är, desto mer information. Så Angrundsparken var ju nästan en hel bok, höll jag på att säga, över tid också, en story. Och det känns, alltså det ger en extra dimension åt upplevelsen under byggprocessen också. Då kan den bli spännande och intressant. Ja, nu har jag väntat här ett tag så samtalet förts vidare. Men jag hade ändå en tanke när du ställde frågan vad som hade hänt om inte alla hade varit överens. Och då tänker jag att den typen av delaktighetsprocesser kanske man inte har för att alla ska få sin vilja fram, utan för att man också för ett samtal som både ger liksom en ökad kunskap och gör att alla som deltar i samtalet får ingång till fler aspekter. Man kan se på saken ur olika vinklar och man kan också kanske på ett annat sätt respektera att andra ser på det här på ett annat vis. Andra har andra behov eller tycker att något annat är vackert. Och då, om jag har fått vara del i det samtalet, så kan jag också förhålla mig till det på ett annat sätt som inte gör att jag blir så upprörd. Och sen så tycker jag att båda de här verken som är i skolan både är vackra, så har en skönhetsaspekt och en funktionalitet jättetydligt. Det är en social mötesplats, det här trädet som jag ser. Så att det är liksom både funktion och estetik. Och budskapet i Håll om mig, som ju ändå är väldigt liksom
estetiskt, om man tänker som form, tänker jag är jätteviktigt och säkert har en otrolig inverkan på, alltså vad man ser för budskap på väggarna varje dag. Håll om mig och i alla de liksom kamper om det sociala rummet i en skola. Så det får bli två betraktelser av hur liksom en sån process kan ge, och att det kanske är det är en demokratisk process som utvecklar oss och som lär oss respektera också andra behov, andra synpunkter. Ja, som reflektion på det så tänker jag att det är egentligen intressant av vem har slutordet i vad som faktiskt utförs. För vi har ju också, även om inte vi har brukarrepresentanter med i vårt råd, så har vi fyra experter som är extremt kunniga och extremt starka också. De är valda för att vara det. Och så sitter vi som kommunala representanter och känner att vi behöver ställa de här dumma frågorna till exempel. När blir det här farligt? Blir det här fult? Kommer folk att bli arga? Alltså det måste vi ta på oss den rollen, för någon behöver ha den rollen. Men det är också viktigt att vi har ju en förståelse för att det är naturligtvis de som har en konstnärlig kompetens. Vi måste lyssna på deras konstkunskap. Men om man bjuder in till att alla är lika värda i det här samtalet och man måste komma fram till ett beslut, då tänker jag att det är ändå intressant vad man väljer att lägga. Vem har liksom sista ordet i det? Ja, ni har varit lite inne på det jag ville fråga om till Karlstad-representanterna egentligen kring det pedagogiska. Att något annat kanske fattas i samtalet som gör att offentlig konst så pass ofta också tas emot med ganska mycket problem från allmänheten. Det gör det ju i och för sig överallt. Men jag tänker även på den här Sisters of Jam gestaltningen på universitetet, kanske inte var ni. Vi var inte bakom. Nej, universitetet. Vi och, var med lite grann, men det var inte vårt fel. Men däremot så framför allt för mig då, som inte har bott här på 10 år men försöker hålla koll på Karlstad, så blev jag överlycklig när Jenny Holzer gjorde ett verk till Karlstad och undrade lite vart tog det vägen. Och för visst skulle det egentligen upprepas varje år. Under några år framöver skulle gjort det. Och det beslutet ändrades på, så blev det inte. Och ja, en synpunkt som dök upp när det stormade som mest, att det kanske Karlstad, kanske inte Karlstad som grupp kanske inte klarar så avancerad konst. Det kan också verka lite arrogant, tycker jag, att säga en sån sak. För Karlstad är ju inte en grupp. Det finns många olika här. Men visst är det så att vilka röster hörs och vilka kanaler lyssnar man på blir otroligt viktiga i de här sammanhangen. Sen så håller jag med Mikael om att vi hade kunnat etablera just det här med cykelbanekonsten och andra tillfällen också på ett annat sätt, så att folk hade fått ta del av processen och känt att det är någonting som är viktigt för Karlstad. Vi missade det här, det tycker jag absolut vi ska erkänna när det gäller cykelbanekonsten. Men sen också naturligtvis, vad finns det för utrymme och vilka ska få lov att höra sig de här protesterna? För precis som jag nämnde, att i ungdomsforum så var det här otroligt uppskattat av folk som bodde runt om i världen. Och den gruppen som jag har haft direktkontakt med, väldigt många av dem som har bemödat sig att skriva eller ringa till kommunen. Och det är ju en ganska homogen grupp som hör av sig. Det är inte ungdomar. Säger jag inget mer. Ja, vi får se. Får titta på stenbänkarna så länge. Annars så tänkte jag att vi kunde köpa det här verket i Kil. Jenny Holzer. Har funderat på. Prova det där. Jag tänkte på en annan en grej här med det är tiden. Jag jobbar ju på Kristinehamns konstmuseum i Kristinehamn. Man har ju väldigt bråttom. Jag tänker också på det. Jag tänkte på Jenny Holzer också, att massmedia har ju väldigt bråttom att ta reda på vad folk tycker, och så fort det blir en liten att någon säger någonting, att det här var dåligt, så blåser man ju gärna upp det. Och till och med jag som är van att titta på konst, även jag behöver ju lite tid att reflektera och fundera över vad jag tycker om konsten. Man oftast ändrar man ju åsikt ett par gånger innan man verkligen har förankrat den i sig själv. Så där tycker jag kanske man skulle vänta ett år och sen göra en ny förfrågan. Vad tycker ni om cykelbanekonsten? För jag vet, som jag har hört hur det är med i Kristinehamn, där vi har ju
väldigt berömt, en berömd skulptur av en väldigt berömd konstnär. Det är ju 50 år sedan som, snart som den dök upp. Och jag har förstått så var det väldigt ifrågasatt i Kristinehamn. Och hade man då kanske bemött folkopinionen, då hade kanske inte haft kvar något, någon skulptur. Då hade den kanske monterats ner ganska snabbt. Då ska man inte veta om man ska träffas till brasträffen nu. Nej, om man ska förlova sig och överhuvudtaget. Det är, så det jag tycker man måste ha lite tid. Ja, men det är sant, men det har ju inte media och de följer ju sin logik också. Det måste vi, det är ju egentligen bara att gilla läget för det. Mm. Att så är det. Och med Jenny Holze var ju så att den, jag tror det var väldigt många som kom dit på när man på själva dagen när den invigdes. De har hört talas om bildspel och de väntade sig att det skulle vara något så där som det är på nyårsafton, tror jag. Med lite fyrverkeriaktigt, och så var det detta stillsamma. Som ju var fantastiskt. Det är skamligt att inte visas varje år, tycker jag. Så kan man tycka. Ja, det var en svår historia. Det var det definitivt. Det var det. Och det som... ja, det blev... Alltså, problemet var att det fanns ingen som pratade för det, liksom, som kunde förklara, som var ute och rörde sig. Alltså, där skulle ju egentligen hela kulturnämnden ha varit egentligen och pratat för det här verket. Och det var inte så. Det hände inte så. Och det var en del olyckliga omständigheter som gjorde det, dessvärre. Men det är också en tillvänjningsfråga det här med konsten. Om man tittar på det här huset, där vi från kulturnämnden då allvarligt försökte få till det så att vi skulle kunna använda det här huset som ett kulturhus som det var då tänkt. Med väggar som man skulle kunna då använda för konstutställningar, med teaterföreställningar och så vidare, med loger och annat som vi verkligen arbetade för. Och vi fick nej från kulturnämnden. Man sa att detta ska vi inte hålla på med, det är inte vi som bestämmer. Därför att byggherren då inte är Karlstad kommun i första hand. Och det var alltså bromsen i detta. För det är ju också det här, det är en pedagogisk uppgift som man har samtidigt. Det är mycket konst och diskuteras det. Man får olika synvinklar, man tittar så omkring och säger det där vill jag inte se mer. Då behöver man ju inte gå dit just då. Man kan ju gå någon annan gång när det hänger någonting som man tycker om. Och så successivt så vänjer man sin blick och sitt medvetande vid att det finns bra och dålig konst. Precis som det finns fula mattor och fina mattor och så vidare och så vidare. Så att det är ju en pedagogisk uppgift som man faktiskt måste ta på sig. Och det är väl det i det här fallet också, att man kanske skulle ha varit ute och pratat om det i samma veva som det skedde eller innan. Så att det liksom är, att man då kommer i den. Men som sagt, det här som att använda byggnader som är för alla så som varande då också en pedagog, ja, att som konstutställningar eller som rum för allmänt nyttjande med god eller dålig konst, men man kan ju variera detta efter tycke naturligtvis. Men det som jag tyckte var en stor del också i detta, så var det ju också att det finns ingen plats till exempel för större teatersällskap. Och det försökte vi allvarligt få till. Det finns inga loger i det här huset. Så därför gick det inte. Och det var inte vi som bestämde. Det var inte Karlstad kommun som bestämde, rättare sagt. Nej, och det pedagogiska att vara ute och prata, det vet vi ju. Det måste vi bli bättre på. Jag skulle också, skulle det råka vara så att någon av er är positiv till exempel cykelbanekonsten eller annan konst som dyker upp i Karlstad, så kan ni ju passa på att prata högt om det på bussen eller så. Lite grilla föring. Två frågor till. Jo, jag var till Örebro för några år sedan. Jag vet ingenting om det är studenter, det kanske ni vet, men jag tänker på att kopiera någon annan, hur mycket ni tittar på sånt som kanske funkar i andra städer, kommuner i Sverige eller världen så. Eller om man ska hitta på alltid något nytt skapande för Karlstad eller någon annan kommun för att liksom uppfinna djuret, alltså låta folket. Det här var alltså installationer på Örebro stad. Jag vet, ni känner till det kanske. Det är väl Örebro Open Art pratade om. Och det tror jag är varje år här för mig. Men ja, de gör olika annat. Saker. Mm. Och så, om det är student eller så. Men hur som helst så att Karlstad kommun eller någon annan tar samma idé och så gör den med det som händer som Karlstad kommun. Förstår ni vad jag menar? Hur mycket tittar man på nytt? Eller kan man kopiera någon annans framgång? Ja, tänker man på formen så kan man ju naturligtvis göra det. Så tycker jag att personligen tycker jag att Örebro och Karlstad ligger lite för nära varandra för att göra någon liknande sak. Och vi har ju haft våra utställningar i museiparken som någon slags sån typ av offentlig konstvisning. Men konst i sig brukar ju inte så gärna vilja kopiera någon annan. Så släpper man lösen konstnär så brukar det bli något nytt. Ja.
Jag saknade en aspekt i den här diskussionen just kring konst. Och jag upplever lite grann att det här är som någon speciell grej för en liten grupp, elitgrupp som förstår sig på konst. Jag ser på det hela lite annorlunda kanske, och det passar väl att uttala då när vi pratar om mångfald. Konst handlar om pedagogik, det håller jag med om väldigt mycket. Det är inte bara vad man ser utan hur man ser. Och ju mer man ser desto bättre tycker jag. Jag tycker inte att vi ska vända fokus på vad är det som görs och diskutera kring det här, utan ju mer desto bättre, det är min åsikt. För det är då ska vi prata om kvaliteten. Och sen, det är inte bara om för en viss elitgrupp, utan det är till för alla. Det är en otroligt stor del av demokratisk process. Det är absolut nödvändigt. Jag jobbar med småbarn och jag tycker att de har rätt, som vem som helst här, att titta på konst och att se konst. Och när jag ser de här tomma väggar, jag sitter och skruvar på stolen. Jag tycker att det är det som saknas här. Det är där någonstans. Och jag var jätteglad över det här projektet och när jag läste och det började hända grejer i kastet. Äntligen, tänkte jag. Herregud, det är ju... Ja, jag vet inte, men... Nej, men det är en jätteviktig del i det, att det kommer ut. Alltså det är Karlstadbornas pengar, det är Karlstadborna som ska ta del av det. Det är för Karlstadbornas skull vi gör det, naturligtvis. Det är en jätteviktig del. Och absolut inte för någon liten elitgrupp. Utan att det ska ut på platser där folk finns. Man lägger ner bildglaser. Var det det jag hörde? I Kil, ja. I Kil. Mm. Vi pratar om konst och så säger vi det. Ja. Och så, det skulle vara lite normalt, eller? Ja, jag vet inte. Jag tycker det är där man borde börja någonstans. Mm. Vad tycker ni? Jag tycker väl att det är väl tråkigt att de lägger ner bildklasserna, för man får sånt bra umgänge med både bildklassen och musikklassen. Men sen så är det ju så som de säger, att alla som vill stå på scenen och vill ställa ut får inte samma möjligheter. Så nu när man har elevens val blir det väl mer att man kan göra, kanske kan göra små föreställningar eller små utställningar, fast det blir inte samma umgänge i gruppen, för man byter. Ja, det finns massa med för- och nackdelar och det har varit diskuterat väldigt mycket. Alltså, Kil är väl som, jag vet inte om det finns några fler kommuner i Värmland som har haft bildklass, men precis som Henny säger så har det varit bildklassen och musikklassen privilegierat att ta hand om julföreställning, musikal och de övriga klasserna har inte haft den möjligheten att stå på scen på samma sätt. Och den här nya rektorn vill jobba med allas lika värde och då provar vi det här. Och det kanske också blir jättebra. Vi har ju en väldigt fin bild och musiktradition på skolan som förhoppningsvis kan leva vidare ändå. Får jag säga någonting innan, för jag ser tiden är slut? Jag har ingen koll på klockan. Frågan. Jag ser time's up, står det där. Okej, okay. Oj, där, titta stora. Det har stått där en stund. Ja, jag förstod inte att det var till oss. Men jag tänkte bara säga att 2014 i augusti, jag vet inte vilket datum, så helinviger alltså skolan. Och då vore det jättekul om ni ville komma, för då får ni se Johannas träd. Sen så, och det som ska bli utanför, det vet vi inte än. Det får vi se i början av november, ska du presentera den skissen. Hennes verk består av två delar, ett större in och ett mindre utanför. Men sen så finns det också ett ytterligare verk. Där, jag vet inte, ni som känner till Kil vet att det finns en byggnad som heter Gamla Real, som står på Långgatan som går parallellt med Storgatan. Och den här ska rivas direkt efter skolavslutningen. Och i ena änden där Gamla Real har stått har då Thomas Nordström och Annika Oskarsson fått uppdrag B. Där de precis nu i dagarna har presenterat sin skiss som vi ska visa offentligt i november. Så den blir avtäckt i september, oktober någon gång 2014. Men det vore jättekul att hälsa er välkomna till invigning av Nya Sandröskolan augusti 2014. Och bara en sista sak skulle jag vilja säga. Jag vet, time's up. Men som jag ändå har chansen nu. Det är ju två uppdrag, stora uppdrag. Men det har ju också bestått av andra delar. Bland annat Anna Lidbergs verk Håll om mig.
Men en sak som också jag är väldigt stolt över, det är en digital konstskärm som vi har placerat ovanför Forum. Den som i, vi såg i skolan. På filmen här. Och den är ett samarbete med Konstfrämjandet. Så Janne sitter på Konstfrämjandet och publicerar en utställning där varje månad. Och det här är ju en fantastisk möjlighet för, ja, för alla samtidskonstnärer att kunna visa på en ny arena för en ny publik. Så det tycker jag är jättekul att vi har. Och när jag var i skolan sist så hade någon fällt in en liten klocka på den här skärmen och sen så blippade förbi någon information, såg jag. Så då fick jag gå dit och säga, det här är en konstskärm och på andra skärmen kan ni få lov att ha klockan. Och då tog de bort den. Okej, nu får du vara tyst. Mm. Nu är det slut nämligen. Vi kanske har dragit över tiden. Men det här är dagens sista punkt förutom minglet utanför. Ska jag säga något? Kaffe och mingel. Ja. Och tack panelen naturligtvis. Stort tack.